Hatırlıyorsun işte, The Game of Thrones. Evet, genius. Oh my god, this ballad is so gold. Sen de hangi akra? Bir de best stand on. Oh my god. Güya coşa değil. Pay attention, soldier. No! Ah, bak, şu çıkan tasla katıya kıyat. Bum, ne dedi? Yala bana ne? Ne dedim? Bugün önce bak burada. Cause it ain't your turn. Aa! Tomas. Adama tol. Çok güzel. Okay. Shit! Jag vet inte vad det är bättre att drunkna eller... Fuck det gott. No! Okej. Kassu, jag har mig! Kassu? Inte det var mig. I don't know, man! Nej, du skulle jag säga. No! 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 What the fuck är jag kan upp? Sacrifice yourself for the greater cause. Jag vill inte se på det här som jag är uppe. Ja, jag är där. Det här hade jag gått där uppe. Jag bor ju på äntligen för airstrike. Airstrike är lite. Napalm. Jag syns den. Jag ska inte köpa på mig. Ah. Oops. What? Jeg har betalt til deg. You'll die in hell. Special delivery. Special delivery. Special delivery. Nah. Nah. Tomorrow. Thomas, du er her. Det er inn i rullet. Fuck, the mask först ut! Han just tabbe ut så nu är han färdig. Jag tar här uppe också nu. Ska vi ha på vappen? Så du pressar så tunna så flipper jag ut. Oh, fuck. Watch this! Perform. No! Oh my fucking god! Alltså, vad är det du ska vara så här? What? Det hade inte varit öjo. Det är två som är. Det är två som är. Sorry. Det var awesome. Judge för vilja. Det var gott ting, vilja. Levi. Det var awesome. Knock. And... Skumpan ner, skumpan! I don't have time for this shit. You be dead! Silver fuck. Silver fox. Kan vi suggest the kamikaze? By Draco. Fuck you. Det är inte ganska fast med alla i. Det är inte, listen. You are fucked. Jag hade bara vem med det? Fettig. Skyll i raven. Kan jag vara Levi? Kan du sträcka snäsch? Du har ju kunnat brukt det som shotgun, så det är sträckt Levi nu. Oh my god. Nej, boja. Nej, boja. Två grannor. Så gå. Så han tog sig fram en hund att sträcka med. So close. No!
Jeg mister pullen væk, hvis jeg har fælt. Basically rappet op. Basically. Levi eller Fruia? Levi eller Fruia? Nej, Levi. Gevi. Ja, Levi. Og Gevi og Revi. Tak på er Revi. Revi. Levi. I bænger sig flit til Pumas, det er sådan i Revi. Puma! Sæt Puma. Jag måste klara det kan. Nej. Jag ska göra det if Jack Fria. Det fungerar då. Thomas, hvis du räcker där. Då då lägger väl isner på att bygga på en som Team Fortress. Ska jag prova? Nej, det räcker inte mer. Nästa är loot för. Okej, vi provar Levi. Levi. Jag vet inte hur det gick. Jag måste köra ner det. Hallå med det. Jag får släcka ner det. Jag har köpt ner det. Oh my god, du er en fast nu, va? Oh fuck, jeg ved, der var ikke. Josh for vilje. Sure you don't. Jeg tænker shotgun, bro. Bitch. Wow. Super Saiyan. Super Saiyan. What? I'll kick your ass. Come on, man. Free, if I'm friendly. If I... Oh, jeg har været sikker på, at jeg går fra bindsøen der. No! Åh. Oh my god, so sad. You fuck, I'm just a survivor. I'm a survivor. Jeg kan stå. Kjød løbe revna. Hva er din regn? Kom til vakt, nei? Ganske. Oh my god. Du er ikke kjød det. Men kjød det godt. Att man hoppar på barren? Shit! Jag har alltid att ha pure just det som man kan hoppa upp över. You missed half! Kan man backflip och så gör det? Ja, ja. Ja, nu kan du köra på för det, tror jag. Nu räcker det inte Levi. Wow! Shit! Han lägger i check från mig. Men, ja. Yes, sir! Levi, kjød kjøttet, kjøttet. Levi, minst dine, for jeg ikke raknet det. Those were the times. So good times. Levi, minst dine, for jeg raknet det. Ratchet and Clank. Nei, jeg har alltid ikke. Jeg kjøttet nye, du. Åh, du kaster det. Jeg har alltid ikke det første største av Jøs Vinkl. Nei, jeg vet ikke. Jeg bare sitter og gikk på minst, men jeg visste ikke. Jeg supporter de hodet opp. Piece of shit. Jeg vet ikke om du rekker bugging. Altså, jeg er ikke fornuftig død, men jeg vet ikke. Your call. I can do this! Så jeg måske skjuter at du kjøler, man. Wow! Nei, motherfucker! You be there! Godt det, eller? David, du er totally safe her. Ja, ja. Du er så safe, Aglestan. Damn! Hoppa nu Levi, nu måste hoppa på er. Fuck! Räcka du med? Jag klarar inte att räcka Thomas, jag klarar inte att räcka Simon. Du inte klarar att räcka Thomas? Ja, men så dör jag själv. Nej. Jo. No. Bruk vänta så. Jag vill inte dö. Är hållet jag är sikker. Är det också löjt jag? Också inte. Oh my god! Du kan se shit, det var bara hjärtat i mig. Sven, måste du räcka också runt dig? Lent igen, lite lugn. Sätt dig själv. Räcka i mitten av att Stinget lever sig för synare. Jag räcker ju för synare att leva i, men det är för att räcka Thomas. No! Räcka vet du. Åh, kom on! Jag hade nästan det räckte med. Jeg er fucking fria. Jeg er fucking fria, ja. Jeg er fria. Vi tar våpenhvile. En til titatje. Så pisse, altså. Hvis du ikke visste Arjen, så... Man skal holde deg knappen nå, nå. Prøv å spille. Fuck, klarer ikke det! Det er mest useless kutje med deg med klokken her, Levi. Åh, vitsa. Useless. Jeg kan vinn! I need to win!
Sjátt bara bætt mótur á nón. Á, þú kannski leka dómur. Þú vil fækk dómur þér. Sokkar. Svo skýti. Og ég að það sé, ég sann mitt í middíin. Ég dó bara þegar vind vinnar, ekki mætti mig. Ég kann þess við þetta. Þú vil sjátt eftir því að þú vegar stöka lúja. Réflefi, kellum, kellum. NÁ! Oh my god! Mission successful, sir! Fucking cool. Oh, shit! Du måste gå tillbaka på här. Det är shit, det är det. Fatality! Fatality! I guess so. Jag räcker handen till den här. Jag fashion no matter. Kika dig ut. Jag suckar i sista runden, men vi vet inte. Jag vet inte, räcker fruja, kom. All right, let me come on, bro. All right, do the crush tree. Was it gonna air strike? Now come on, man. No. No. Yeah, no one wants. Guess we're gonna be a bazooka. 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 Okay. You better bet. I don't know to name. Why did you fill your bazooka with bullshit? Oh, fuck, dude, intense edition, dude. Jeg slukker lagt å reake, nei, jeg slukker, jeg vet ikke. Jo, jeg er nok lagt å reake, ja. Jeg vet ikke, jo, bare kan reake vet ikke natt av høyde. Fuck, venter du imot meg? Det går så sent fyrt, ikke? Det blir intense, tror jeg. Altså, kan reake at jeg kan flyte, altså? Jeg tror ikke. Go, Levi, go get it! No. Det er Levi, jeg bruker opp nå som du får kaste opp. Hvis du kan hoppe i rett av. Slendig. Du ser deg gammel! Ah, det er for lengst. Batman Forever. Det er så insane det der, ja. Men pissa, Levi. Nå må jeg bare pissa. Oh! No! Shit! Jeg heter Worms, det er for sent. Liksom, det er pissa. Åh, oh, ut på igjen, gå ned. Lager. Kjent.